Ja, detta är en dorado. Detta här är den godaste fisk som jag vet. På Seychellerna sa man att själarna från Atlantis levde i de här fiskarna. Är det ingen fara? Själen lämnar fisken så fort den dör. Men det är därför de är så vackert glänsande och guldiga om man ska vara extra varsam. Det är 32 år sedan jag fick äta en sån här fin fisk. Jag har gått och tänkt på den här fisken i flera år och försökt att förklara för människor där hemma. Ni anar inte hur gott det kan vara. Det är så gott så att det finns inte ord för det. Jag trodde aldrig jag skulle få äta det igen. Tack så mycket. Har man dratt upp fisken så ska man tillaga den också. Det här ska bara bli alltså. Skitsamma vad som händer. Om jag så börjar må illa och kräks igen så får det väl bli så. Men jag måste göra detta här. Satan alltså. Och det är klart att det blir lite av en utmaning också. Som kanske jag någonstans i bakhuvudet gillar. Alltså, det är som att laga mat i lustiga huset. Ja. Vad fan står lagen för middag nu? Alltså, på riktigt. Jag kommer inte äta. Om någon säger till mig att det där går inte. Vet du vad? Jag ska visa dig. Ge mig bara en liten stund så ska jag visa dig att det går. Jag vägrar att ge mig. Envis gubbjävel är jag. Kan vi göra tre portioner och skicka ut till grabbarna? Här kommer första. Ja. Håll i dig. Hur går det? Hey guys, energy. Ho, ho, ho. How the hell did you manage to put this together? Stubborn bastard. That one you? Tell me something I don't know. Kvällens servering blev en fantastisk dorado som var stekt i olivolja bara på skinnet, snabbt vänd med ett underbart potatisstomp med lite crème fraîche för att lyfta syran i det. Och sen så ett brynt smör med olivolja med filead citron, lite kapris och persilja. Det är inte klokt alltså. Det är knappt det går att få in i huvudet. Att det är egenfångad dorado, tillagad en av våra mästerchefer i Sverige, mitt ute på Atlanten, i ett liksom lite stormigt område. Och så sitter man och käkar det här förstklassiga gröpet som är bara magiskt igen.